Red Riding Hood is late for the interview, speeding down the forest track on a bicycle. Never wears a helmet, throws it messes up her hair. Det är på väg hem. Det är på väg hem. Ja, det är vår lilla återigen med vår lunch. Jag känner mig faktiskt väldigt trött. Ja, men det är ändå varför du glömmer hela dagen. Ja, om halv en, två timmar i alla fall. Ja, hela dagen. At the fireplace she sits, fingers moving as she knits, looking somewhat shady. Doesn't speak at first, eyes bleak, scrubby hair, nothing more. Finally, closer to your nan. I know you ain't my grandma, but let's see what we can do. You know I wasn't born yesterday. What you're proposing is obviously insane. Not all good enough to keep away. Hey. Riding Hood picks up a phone, writes a message to the forester, changes her status to engaged, makes a fist, and engages the old hag in quite a twister. By the way, she says, your face is all over Facebook. Så är det som de tror att vi ska vila kanske. Ja, det är lite konstigt som att vi skulle åka hit liksom. Ja, inte så lätt. Nej.